26, Jäcker Adamsson Kram. Nummer 30, Walter Nygren. Nummer 33, Fred Stafregård. Nummer 37, Måns Skogsberg. Nummer 39, Christian Gonzal. Nummer 40, Henry Haglundin. Nummer 42, Benjamin Hossein Sader. Nu väntar vi med kockorna för att spelarna i Pirates. Först ut Olle Klasen, nummer 4. Nummer 5, Ludvig Fischer. 6, Jonathan Stadius. 7, Nicolas Nisko Kattenström. Nummer 8, Harry Kett. Nummer 4, Anders Tramme. Nummer 10, Eva Pärgeren. 11, Rudolf Magnusson. 12, Vincent Kroppersson som är lagkapten. 13, Lian Arban. Nummer 14, Jonas Anger. Och sist ut, Hjalmar Wagen, nummer 15. Coach Magister, Hjalmar Wagen. Och assisterande coach är Ulrik Grahn för Inside Aviators. För Onsala Pirates så har vi coach Carl Fredrik, kallas även CF. Och Melvin Flo är assisterande coach. Nathalie Tadjic och Georgia Asanin. En applåd för domarna också. Thank you.
Yeah.
Inside!
Yeah!
lite folk som går. Thank you.
2. Som sagt, Isaac Erikus leder med 3 poäng över Uppsala Pärs. Steg 27-24. Defense! Defense! Defense!
Keep it.
Thank you.
Fallon på nummer 40. Thank you.
Yeah.
Hallman, Tage. Thank you.
Tackar gör vi också Nathalie Lynch och Georgia Sanning som har varit domare. En stor applåd för dem. Och matchens spelare blir inga mindre än nummer 11 i Onsala Pirates. Yeah.